Oj, oj, oj. 1, 2, 3, 4, 5. Junland, the shooter. Träffa 5 i rad, tror jag något. Oh. Nej, det är plundra. Vänta inte till han då. Ja, riktigt cool avdelning där. Alltså höghastighet. Och så träffa ett litet mål där borta. Wow. Extremt bra. Det var träff. Han siktar på längst till höger. Jaha. Nej, det var inte. Kan inte du bestämma? Bra, Junland. Inte nog att du är bra, du är ärlig också. Riktigt bra. Kort bara, har du skjutit mycket när du var yngre? Aldrig. Har du inte det? Nej, aldrig förut. Du är ett naturbarn. Ja, nej, man har ju grejer man helt sådär läs på och så här, efter den här långa dagen så fokuserar jag och sätter små huvuden där på dem där. Sen bara klämmer jag till, vet du. Och jag är bara riktigt förbannad. Bra. Det gillar att vara mentala coacher.